Nu ska vi ha lite tips och tricks på våra Fjärås tallriksspridare. Just det här är en modell som är 2000 liter. Tänk på att spola av maskinen ordentligt efter användning och med jämna mellanrum. Viktigt även att ta inuti. Efter detta, smörjpunkter. Ett på denna sidan. När du använder självlastning har du även en smörjpunkt här. Likadant på motsatt sida. Samt på båda cylindrarna. En här och en på den andra leden. Här har vi matarvalsens hydraulmotor. Och även lite hydraulik. Om du skulle behöva felsöka om det är elektronik eller hydraulik, så kan du ställa in manuellt på de här två rattarna. En för matarvalsen och en för tallriken. Matarplåten, där du bestämmer var på tallriken som materialet kommer att hamna. Hamnar materialet långt ut på tallriken kommer det också lämna snabbare och gå mer till vänster. Kommer det längre in ligger det kvar längre på tallriken. Utmatningsbladen går också att justera för att bestämma åt vilket håll materialet ska spridas.